God afton. Här är senaste nyheterna. Kommunstyrelsens ordförande Henrik Hult blev igår illa biten av en galen hund. Men efter en lugnande spruta och all övrig chockbehandling kunde dock hunden återvända hem. SD-ledaren Jimmy Åkesson kidnappades sent igår kväll. Kidnapparna har ett brev till riksdagskansliet krävt fri lejd ut ur landet samt 2 miljoner kronor. Om inte kraven uppfylls före klockan 12 imorgon kommer Åkesson att släppas lös igen. Badmodemässan i Paris pågår just nu inför nästa års badsäsong. Bland nyheterna finns en baddräkt designad av den kinesiske designern Bikini. Baddräkten är det mest vågade som någonsin visats i Paris. Den består av 2 plåster och en kork. Och så har vi en rättelse. Vi pratade tidigare om turkiska bergskräftor. Det ska vara kraftiga bergsturkar. En undersökning har visat att inte mindre än 30 hemmafruar är otrogna med brevbäraren. Brevbäraren återhämtar sig för närvarande på sjukhus. Det gick tyvärr inte att rädda Lekebergs IFs seniorlag som under sin turné i Afrika hamnade i händerna på kannibaler. När räddningsmanskapet kom fram höll man reda på att värma upp avbytarna. Att man på Lindens matservering fortfarande kan få en så kallad dagens rätt för under 50 kronor framgår av en nyligen utförd obduktion. Lekebergsbladet avbröt idag sin tävling om den som kunde skicka in den potatis som mest liknade kommunfullmäktiges ordförande Dag Stranneby. Anledningen till att tävlingen fick avbrytas är att man redan mottagit 22 ton knölar. Det rör sig alltså inte om ett varsel om blockad på konditori, bondkakan. Utan om ett arsel av blockchoklad som ska sättas på deras marsipangris i skyltfönstret. Ett missförstånd som ledde till misshandel ägde igår rum hemma hos en familj i dormen. Frun i huset hade uttryckt en önskan om att för en gång skull få sova på andra sidan av sängen, varvid mannen tvingade in henne under madrassen. Enligt vad Livets Ords ledare Ulf Ekman tidigare förutspått anlände sent igår kväll Jesus till jorden. Han möttes på flygplatsen av 3 vise män och 2 ordinarie. Regissören Tom Ahlan har gjort en dokumentär om en småländsk symfoniorkester. Filmen heter E-moll i Lönneberga. Och nu över till vår lokala glädjeflicka. Eller väderflicka menar jag. Fixa kaffe då så kommer jag. Hej. Klimatet i världen är just nu väldigt kallt och hårt. Det trycker på från flera fronter. Speciellt ostadigt är i Sydostasien och i arabländerna. I norra Europa är det för närvarande ganska stabilt. Och lite längre fram så lättar det på rejält i Sverige. Så det finns hopp om bättre väder i sikte. Sikte? Var ligger det? Ja du, ta fram kikaren. Ja just. Ja. Men det var alltid minst sagt lite udda väder du hade presenterat. Du har ingen mer lokal prognos? Det är klart jag har. Ja. Här i Lekeberg är det som alla vet väldigt blåsigt. Ja, mellan 40 och 50 megawatt närmare bestämt. Och uppe på Kronoberget, där har det kommit in en rejäl kallfront som ger mycket vind i seglen. Men desto varmare har vi ju här inne på Sparbanksbörsen, där vi har ett bättre medelvärde. Och apropå nederbörd, så har ju kommunstyrelsen idag fattat ett viktigt beslut. Har de? Ja, men dock ej dess innebörd.
Ha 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 ha.